2 hours later och vi är fortfarande inte framme. Vart fan är det jag ska? Vart är det du bor, kvinna? Har ni kört förbi den stora kringelikroken nu? Har ni kört förbi? Ja, vi har kört ganska många kringelikrokar. Alltså ni bara kör rakt. Sen kommer det ett stopp. Alltså jag kan säga så här, du kan ju vara glad, det är ju ingen som kommer någonsin orka göra inbrott här. För man hittar ju inte ens fram. Du är faktiskt enda som har hittat. Nej men jag tror att vi är rätt nu för en gångs skull. Jag hoppas det. Ja, det vet du vad? Det hoppas jag med. Men nu säger den här kartan att vi ska svänga. Ja, du ska svänga till vänster. Ja, det stämmer. Vänster ska ni svänga. Och du är inte hemma nu? Nej, jag är inte hemma. Ja men toppen. Då går jag in och tar det jag vill ha då, så att säga. Ja, för helvete. Kattvet är jag. Åh fy fan. Jag ska in här eller? Ja. Vem öppnar för mig? Men nu kommer en bil från andra hållet också. Vem har förtur här? Ja, men Klara, bara fortsätt. Jo men han ska ju också ut ur grinden. Ja, nu öppnas grinden, nu åker jag. Det känns inte alls bra. Alltså Elin, nej, den har ju inte ens backsensor så att jag ser ju ingenting vart jag är. Och så är det ett stup nedanför. Man bara, alltså jag har ett barn om ni... Ja, vi är absolut inne i busken. Men här, Elin, alltså, den har ingen jävla sväng. Stoppa. Men alltså, du, jag kan säga så här, den har ingen jävla svängradio den här bilen heller. Så det är det som är fucking grejen, att man kan för fan Buske. Ja. Du vet, jag hade spänningshuvudvärk innan, sen kom tofsen på och gjorde det ännu värre med spänningshuvudvärk. Och sen kom den här adressen som vi inte hittar till. Och sen 2 timmar senare när vi väl kommer fram så kan vi inte parkera för det är en backe. Och den här bilen går inte att lita på. Och bor man i ett sånt här lyxhus så kommer man aldrig förstå våra problem, Elin. Det är just det som är grejen. Hej då bilen! Alltså är det någonting med Marbella så är det fan backar överallt. Alla som bor i Marbella, det är därför de har snygga stjärtar i hela jävla bunten. För det enda de gör är att promenera med upp och ner för. Jag däremot kommer vara den som tar bilen precis överallt. Tänk att gå med barnvagn här. Nej. Emptied up my soul. You've heard it all before. Honest but I know. Hörrni, välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av Vem bor här? Och för er som inte känner till det här konceptet så är ju det så att jag går hem till mina älskade följare lite överallt i hela världen. Vi har varit i New York, vi har varit nu i Marbella, vi är i Sverige och vi ska till fler och fler platser. Men det här programmet går ut på är ju att jag ska gå hem som sagt till er och rota, luska, känna, klämma på allting ni har. För att sen ta reda på vem är det som faktiskt bor här. Är det en tjej eller kille? Är det en familj? Är hon singel? Är hon i förhållande? Eller är han i förhållande? Bara en sån sak. Eller är det ett barn som har skickat in mig? I don't know. Nu befinner vi oss mitt i Marbella, i La Quinta, mitt i bergen, i de här lyxiga, sjuka husen. Och nu ska vi besöka en kvinna som har skickat hit mig. Ja, det tog mig typ 2 timmar att hitta hit för att det var lite problem med kartan som ni hörde. Men nu är vi här och nu ska vi gå in och känna och klämma och ta reda på vem den här personen är. Så häng med! Ledtråd. Jag tror att det här är storlek. Ska vi säga 35? För jag har 36. Eller ja, det där kanske är 34 i och för sig. Söt i alla fall. Det är lite musik jag hör. Livsfarligt för YouTube. Alltså man kommer in i det här. Och jag kan säga så här, jag fick precis stänga av ljudmusiken. För det egentligen var det så här. Just a feeling napping on a mat. Down and buzz around, rocking around. Christmas. Ja, ni fattar. Det var precis, jag kände bara, wow. Alltså hör ni akustiken? Men man är proffsig. Gud, alltså kolla på den här takhöjden. Jag trodde att jag hade högt i tak hemma. Det här är typ, skulle jag säga. Eller vad är det här? 10 meter? Alltså, vilken anrik trappa. Alltså snälla. Gud vad trevligt. Men jag tycker inte vi börjar där. Jag tycker vi börjar i vardagsrummet och kolla den här viewen.
Ska ni eller jag säga något? Det där gör mig absolut livrädd faktiskt. Alltså jag vet inte. Du vet, den där bilden gjorde mig livrädd faktiskt. Den var så stagead så att jag blev stel. Jag blev så stel här. Men strunt i den här tavlan. Den är väldigt vacker om det är riktig kärlek och genuint och det är en bra man och så vidare. Det är väl jättekul. Jättekul. Men alltså kolla bara hur anrikt allt är, Elin. Alltså så här, man kan sitta här, öppen spis, kolla ut och bara så här, wow, vilket jävla hem. Alltså då kan jag verkligen säga, hade jag suttit där med Ivy hade jag bara, hjärtat, allt du ser här, det är vårt. Goals. Och de väcker hund. Bara en sån sak. Gud, det väcker man en liten hund också. Det passar verkligen in. Alltså jag börjar ju tro att det här är en sån här, du vet. Hur ska jag förklara? Du vet, mamman är typ jättefannad i håret. De har en liten chihuahua typ. Och de luktar bara fräscht och typ är jätterika. Det känns så här jättefint. Vad gör jag här? Det känns inte som jag passar in här. Men vet ni vad? Skit i om jag passar in eller inte. Vi går ut på altanen. För det här vill man inte missa. Eller vet ni vad? Det kanske inte ens heter altan. Det kanske heter snarare terrass. Alla. Oj, oj, oj. Som sagt, Ivy, allt vi ser här, det är vårt. Nej men, aj! Vilken hård! Såg ni när jag satte mig? Ni vet, jag tänkte verkligen att du vet, sjunka ner och så bara så här. Aj! Du vet, man studsar tillbaka. Förstår ni? För att den är så hård. Nej. Det här, alltså gud. Jag känner att den här altanen, terrassen, har så mycket potential och jag hade velat göra den så jävla mycket mer. Jag vill ha så stora soffor som man bara kan ligga och gosa i. Men det här är ju en sån här fin familj, det är ju det. Man ligger inte och gosar här. Man kanske du vet tvättar händerna och snarare. Vad sa du idag, Amanda? Amanda heter man inte heller utan man heter typ, vad sa du idag, Kristina? Så säger man ju. Det är därför man studsar tillbaka. Man ska inte ha det för skönt i de här. Man ska inte sätta så luta tillbaka. Man ska ju sitta, vad sa du idag, Kristina? Precis, jag äger allt du ser här. Precis. Innan vi upptäckte någonting mer. Jag ser en pool där nere. Är det deras pool? Men vänta lite nu. Det här var ju inte bara ett lyxigt hus. Det här var ju ett mansion helt plötsligt. Kolla in. Elin, de har utekök, de har grill, de har en till loungegrupp där och en basketplan. Vad fan är det frågan om? Alltså vet du, jag kan bli bitter. Var får alla sina pengar ifrån? Jag fattar fan inte. Alltså hur har man råd med det här? Vad jobbar de här människorna? Gud, jag är så taggad på att träffa dem. Om de kanske vill skänka en slant. Vet du vad jag ibland kan känna, Elin? Jag kan känna så här. Ingen vet att vi är här. Det här gör mig jättenervös. För jag kan ibland få för mig att så här, tänk om det är två människor. Gud, jag ryser, Elin. Och gud vad obehagligt. Alltså gud, nej jag rös precis. Nu ser det jätteludet ut. Men jag rös faktiskt precis. Tänk om det är att de ska ta oss ifrån våra mammor. Jag är mamma. Men alltså Elin, jag vill liksom ner och bada. Jag vill liksom göra bomben i deras pool. Det är det jag vill göra. Men gud, de har 2 garage, bara en sån sak. Snälla. Alltså Elin, det bara fortsätter och fortsätter. Alltså bara det här. Vet ni vad en sån här stor kaktus? Vad är det här? Är det en salong här nere nu? Vart är jag hamnat? Vad fan är det här? Vad fan är det frågan om? Det är det här jag tycker är lite läskigt. Nu fick jag gåshud igen fast det inte syns. Jo, nu ser man det. Ser ni vad jag menar? Jag tycker det är lite läskigt ibland när jag tänker på sånt där. Gud, jag har en frisör. En frisör som gillar skumpa. Det är vad det är. Alltså det här är en frisör som gillar skumpa, Elin. Kolla. Hattet Söner. Le Grand Pierre. Grand Cuvée. Jag lägger mig gärna här för en tvätt och fön och kollar ut här och bara ja, John har varit dum idag, jag vet. Men allt känns mycket bättre nu när jag ser den här view. Det gör jag jättegärna. Hur bokar jag tid? Så känner jag nu. Alltså wow. Men det är väldigt mycket diamanter. 119 euro. Jag vet inte om det är jag. Eller du ska... Oj, vad stort det var på mig. Jag vet inte om det var jag faktiskt. Det blev lite så Star Wars med. Ja, fan, varför passar ingen sån här mig? Jag vill också vara kvinna. Vi måste se poolen, kom. Hårbandet. Det har vi inte råd med, Elin. För vi ska först lösa ut bilen som inte kommer finnas kvar när vi kommer ut. Nej gud, de boxerar ju bilar i Spanien. Har du tänkt på det? Ja. Men gud, vi måste göra det här snabbt, Elin. Kom, vi går till poolen. Men vad är det här, Elin? Jag vill också ha barn och ha pool och erbjuda dem allt det här i livet.
gud, det spritter och spratter nu. Den här poolen har så mycket potential. Och så har de liksom hårda madrasser att ligga på. Nej! Alltså då tar jag hellre en handduk och lägger mig på gräset. Det där ser ju jättestelt ut. Det är väldigt kalt med metall. Alltså jag vill ju att de har till och med palmer på trädgården. Varför har de inte en hängmatta? En mysig hängmatta. Det är för sig, det har de där. Men den, ja, nej säger jag. Är det en uppvärmd pool också? Nej. Jag tänkte säga, om den är uppvärmd är de jävligt rika. Så rika var de inte. De har inte bättre än varken du eller jag. Men ska vi kolla in huset lite också då? För det här var ju det sjukaste jag har sett. Men alltså, ser ni det här palatset? Det här är helt otroligt. Så står vi här nu i köket. Och då ser jag veckoplanerare. Då står det träning Logan, yoga Logan. Är det Logan? Är det ett ställe eller en person? Dans 10 Logan. Ja, kalas. Nej men det är nog barn. Ja, kalaset har tydligen börjat utan mig. Det är halva tårtan kvar bara. Oj, blåbär. Färska blåbär, det är dyrt. Och om man så där mycket så är man jävligt rik, det kan jag säga. Och jag tar 1. Ja, det gör jag. Men intressant. Tänk om man förgiftat blåbär. Nej, jag har svalt det, eller jag har fått upp det igen. Gud, jag får panik när jag tänker på sånt där. Det kan de inte ha gjort heller. Åh gud, jag får panik. Ja, nu går vi upp. Åh gud, om jag inte lever till hälsa Ivy och hälsa. Men gud, Ivy. Ja, det vore ju jättesynd, men vi går upp nu. Vi måste hinna. Oj, vad fint det är när man ser den här vita stenen. Gud, vad snabbt jag glömde blåbäret. Kolla vita stenen, vad fint. Gud vad sjukt att så här. Vi har ett litet badrum med ett sovrum bara i mitten av trappen. Om ni inte orkar gå upp hela trappen, då kan ni stanna i mitten på trappen och sova där och gå på toa. Goes. Så ska vi vidare till nästa barn. Nej men här är de ju. VIP room. Jag säger till dig att de är rika. Alltså jag säger till dig. De är fucking rika. Men gud. Alltså jag tror att de här är jätterika i den. Alltså men gud vad han ska dra. Det här är med livrädd. Jag har inte rört något. Oj vad sexig hon är på natten. Stackars John. Han får inte se mycket längre. Det är mer så här. Ut John, var tyst. Ivy sover. Oh my god vad goals. Att få sitta i badkaret eller duscha och se ut över det här. Nej vad ledsen jag blir. Varför är livet så orättvist? Alltså jag tänk att se ut här och titta ut över det här. Alltså förstår du? Det här är goals. Alltså kolla utsikten genom fönstret. Snälla. 2 bra favoriter. Filorga Essence och den här Hydra Jox. Den här parfymen hade jag för många år sedan. Gud, det här påminner mig om en jättedålig tid i mitt liv dock. När jag var destruktiv med mitt ex. Usch, det var ingen bra tid alls. Hoppas inte hon har den på sig då. God, faktiskt. Vet du vad, jag är så klar med att checka igenom. Jag måste få träffa den här personen eller de här personerna och det är nu. Vi måste först bara sammanfatta vad jag tror. Så vi går ner igen. Alltså jag är så taggad på vilka det är som faktiskt bor här. Men min gissning är att det är en kvinna, hon som jag pratade med i telefon i början av den här videon. Tillsammans med hennes man och tillsammans med deras son. Så jag tror att de är 3 personer i den här familjen liksom. Jag tror att den här tjejen är kanske, jag var för mig att hon är lite äldre än mig. Men det är också bara för att jag känner att hon har en mer liksom kvinnlig stil typ. Jag ser ut som en tonåring fortfarande på ont sätt, inte på gott. Så jag gissar att hon kanske är snarare 40, 45. Det är vad jag tror. Nej förresten, 40 tror jag. Jag tror att mannen är något äldre. Jag tror att hon jobbar som frisör. Och jag tror att jag får bara en känsla av att han jobbar med typ så här investeringar. Eller fastigheter. Eller något sånt där som man knappt vet vad det är. Man tänker bara pengar. Det är vad jag tänker. Och sen tror jag barnet är kanske 3 år. Och de har en hund. Typ en liten luddig sak. Vet ni vad? Nu släpper vi in dem. Eller den. Varsågoda! Halleluja! Och det är så jäkla Tina! Hej! Jag tar med de här. Jag älskar att jag har tofflor på mig i ditt hem. Men vet du att det här är faktiskt typ ingen tofflor vill jag bara. Men du vet, jävla spanjorer, alltså de ska alltid komma in med skor. Så jag är så här, Vet du vad jag gör? Jag tar av dem.
Nej men varför? Nej men det kan du ha, det är lugnt. Hej! Åh vad kul att se dig. Du hjärtat, jag måste ha ett glas champagne. Ska ni också ha? Ju bil då va? Med 1,5 kanske. Du kanske kan köra hem eller? Men du ammar inte eller? Jo. Men lite kan man ta, det gör ingen skada. Kom följ med mig. Vad tycks, har ni haft det bra? Ja. Hej då Elin. Kom. Ska jag göra en liten föning på mig kanske? Ja visst, absolut. Men titta, det är typiskt mig. När jag ska göra saker. Det är mitt kaffe, jag skulle ta med mig det. Och sen så bara... Vad är det här för trevligt? Det är faktiskt min tjejsalong. Det är din tjejsalong? Ja. Både och. Alltså det är allt. Gud vad trevligt va? Oj. Du vi kom ner här och bara, vad fan är det här? Jag bara, är det en fucking salong? Ja, men alltså grejen är så här. Vi flyttade hit för 1 år sedan. Och så jag sa till dig Elin, det sa jag dock inte i videon, det borde jag ha sagt. Jag bara, jag tror inte de har bott här så länge. Nej, för det är så fortfarande saker och ting som behöver komma. Du, det är någon så mycket potential och ni utnyttjar inte det. Gud, alltså det här är så tomt. Så jag bara sa till dig, nej, jag vill faktiskt, för jag har jobbat frisör sedan många år. Men sen har jag tagit Du jobbar alltså som frisör? Vad tror du? Du jobbar som frisör? Ja, det är ju det som jag gör ju, det är frisör. Sen jobbar jag med champagne också. Sen jobbar med champagne också? Ja. Nu kommer det är livet. Hålla. Det är jäkla livet. Nu ska vi se, har du sabrerat någon gång? Sabré? Ja, vet du vad det är? Nej. Nu kom det någon man där. Ja men det är min trädgårds. Hålla! Var är han? Var är han? Det är här så. Är han där? Jag brukar alltid ge han kaffe. Hålla! Lite champagne. Hey, bonjour! Are you good? Kaffe och champagne. Jag tar alltid hand om honom. Han kommer en gång i veckan. Ja. Han skulle egentligen varit här igår, men hade vet i Spanien mañana. Ja, jo, nej. Jag vet precis. Ja, så att jag bara så. Ja, han slickar mig på fötterna hela tiden här. Ja, nej men nu vet jag vad sabré är. Det är ju kniven. Jag ska bara du, det har jag gjort en gång. Det händer så mycket nu. Hjälp. Hon är otrolig den här kvinnan. Du ser den här linjen? Nej, det ser jag. Vad fan var är den? Har du hört talas om Hattet Söner? Va? Har du hört talas om Hattet Söner? Kristoffer Ruskov. Nej. Det är han som är... Men du kan inte droppa såna här fina namn till mig. Jag menar inte jag heller. Jag kan ingenting om champagne. Men alltså, leker du fin då? För att jag förstår ingenting. Det är som att du ska olika språk. Jag leker fri, aldrig i livet. Nej. Det är så smakar. Då ska du göra så här. Och du ska väldigt mjukt liksom. Så. Men det här läser jag. Men det får inte flyga på hunden. Nej, det flyger inte på honom. Det flyger. Fan vad typiskt som jag döda hunden. Nej då, det händer inte. Vi köper en ny hund. Vi köper en ny hund. Det var inte vi köper en ny champagne. Hunden, jag tänker inte på den. De säljs varje dag på marknaden här nere. Ja, men du kan hitta dem på gatan. Du, det här kan jag. Det kan jag säga. Ja, men du säger då. Kör. Är ni redo? Ja, jag vet. Vill du ha lite... Ett glas, ja. Ja. Nej, någon ska köra hem. Ja, just det. 2. Här står jag. Jag kommer snart, Ivy. Kommer snart. Men vad trevligt att få sembrera lite. Vad kul det var. Ska vi öppna en till flaska kanske? Bara för allt. Men gud vad trevligt. Vad tycker du? Men bor du här på heltid? Det gör min man, lurade mig faktiskt. Nej. Ja, men det gjorde han. Ja. För tanken det brukar vara som med män. Ja, men jag hatar män. Jag älskar det, inte det. Nej, men det är man det gillar här. ju sina egna män, va? Men nej, men det är det här, du vet. Nej, de är så kloka. De vet hur de ska hantera en kvinna. Det är det. Ja, vi går ju på det. Han köpte dig något dyrt armband och du sa ja, eller? Grejen var ju det att alltså det är inte första gången vi har bott utomlands. Innan bodde vi faktiskt i Dubai. Aha. Men då hade vi inte vår son Logan. Det är en son, ja. Hur gammal är Logan? 4, han blev det igår. Fan, jag sa 3. Såg du inte prinsesstårtan i kylen? Jo, jag sa kalas har börjat utan mig. Ja, men alltså, vänta. Det är bara ena klassen. Har jag nu på söndag. Så, här, varsågod. Men gud, skål! Nej, men skål, trevligt att du kom hit. Skål. Fan, vad trevligt, skål! Så, det här måste jag nog nästan säga. Jag måste nog utbringa en skål och säga att det här är den trevligaste Vem bor här jag har varit på. Vad känner du, Elin? Jag känner samma. Vilket välkomnande!
Men jag måste detta är livet. Men alltså, det här är väldigt... Du vet att jag Men vänta, nu måste jag måste fråga. Ja. Är du som gör den här champagnen? Nej, det är så här. Jo, jag har gjort egen champagne faktiskt. Alltså det jag jobbar med Hertog Söner. Jag är ju då ambassadör för hela Costa del Sol inom Hertog Söner. Och detta är det som du dricker nu, det är Equator. Det är en lite mer allmän dryck. Alltså du kan dricka på morgonen, alltså du är så här. Hela dagen. Hela dagen faktiskt, på ingen vatten. Vill ni gå upp eller ska vi sätta oss Nej, uppe? vi sätter oss där på... Ja, kom. Vi tar en jävla flaskan soja. Och så tar vi den soja. Kom nu kommer bondatusen. Den där döda hunden, den är död, ja. Ska du inte ha en liten snipp här? Varsågod, för kanske du är lite törstig. Jag ser på att du är lite törstig. Vill du ha filt? Ja, men jag gosar gärna ner mig här med dig. Jag har precis nu tvättat dem. Ja, soja. Men så gott att vi var här. Ja, älskling. Ja, älskling. Men du, hur länge har du och din kille varit ihop? Säg inte kille, det är min man. Ja, var är ringen? Får jag se ringen? Det är inte det, jag har en annan för jag har blivit för fet. Så jag får inte i mina vigselringar. Ja, men nej. Så jag har dem i kassaskåpet. Jag blir för stor. Men stor så ska jag inte säga. Hur gammal är du? Alltså nu har min botox och allting släppt nu så att jag vågar inte gå här. När man ammar vet man får ju för fan inte göra botox. Jag får fan panik snart alltså. Men du har gummiband som drar upp allting säkert. Det är ju säkert. Gummiband. Det är därför man har den här strama. Ja, men jag brukar ha här. Jag kör ju så. Ja, men det där är det bästa kan jag säga till dig. Nej, men jag och min man, vi har varit... Nej, hur gammal är du? Nej, vad tror du? Men jag satt ju och chansade. Jag tror hon är 40. Nej, vadå då? Jag ser ut som 40. Nej, det var inte så jag menar. Hon hade inte sett dig. Nej, lyssna, jag vill också säga en grej. Vet du vad jag sa? För hon verkar ha en kvinnligare stil än vad jag har. Men det är ju för att jag är 15 typ. Ja, men det är den fashion nu. Jag ser att du äcklas av mig och jag fattar. Nej. Det är så här, det är ju det där. Ja, men det är skönt, men jag har aldrig, jag har försökt att klä mig det här. Nej, men det är första gången jag har såna sneakers. Jag vet inte om det kallas för sneakers. För jag brukar alltid ha högklackar. Ja, men det är det jag menar. Alltid. Det var därför jag sa 40. Ja. Hur gammal är du då? 38. Fan, vänta nu, så du är 38, du har en son på 4 år, du är gift och bor här. Du känner dig lyckad, eller hur? Jag känner mig lycklig där vad jag är. Det handlar om, alltså jag kan berätta, Logan är ju IVF-barn. Så vi har ju kämpat i 8 år. Är det sant? Ja, i 8 år. Så att vi har liksom aldrig jag har aldrig känt mig, alltså jag har varit överallt. Hur länge har ni alltså varit ihop? 15. 15 år har ni varit ihop? Jävlar, hur gammal är din man? Han blir 50 i något år. Det var ändå rätt då, för jag sa jag tror att mannen är äldre. Ja, han är äldre. Han är äldre. Men så okej, så då kämpar ni med IVF länge också. Så där du säger frågan lycka, jag känner mig tacksam för varje dag att jag sen självklart jag är jätteglad att vi är här. Men Marbella var inget egentligen planerat att vi skulle vara här. Min man har ett företag här. Så tanken var ju liksom att vi skulle bara, så nu sätter han igång den jävlen. Så tanken var, men tanken var att vi skulle bara vara här bara en liten jävla stund. Men han lurar mig för han sa men vi är från Skåne. Så sa men gumman du vet när priserna var som högst. Så sa han men gumman vi säljer huset. Och sen så så du har inget att återvända till. Du vet ju själv nu när man är mamma, man bryr sig inte. Det viktigaste är att man mår bra inne, att sin lilla har det bra. Sen självklart vill man ha någonting mer i livet. Men det ska, alltså förstå, vi gillar att bo oss. Jag kan tänka mig du också där hemma. Du kan vakna, det här är mitt hem. Det spelar ingen om det är 40 kvadrat eller om det är 100 eller 300. Men det här är ju magiskt. Eller hur? Alltså. Men för att fråga, hur många IVF-försök gjorde ni? 5. Men vi väntade mellan åren. Så vi reste jättemycket. Det är det som är så tråkigt. Jag har inga bilder liksom, men vi har rest världen runt. För det var vår sätt på att få vår medicin. Liksom, jag fattar. Och att inte kanske också fokusera för mycket på bara det. Liksom. Ja, jag fattar. Du, jag blev livrädd för den där bilden. Jag ska erkänna. Varför? Nej, men den var så sten. Du vet, när jag såg den så blev jag så här, nu är jag livrädd. Ja, nej, men de har inte målat så bra i ansiktet. Nej, men jag blev jätterädd för bilden. Jag får skicka till den här jävla målaren. Vad fan har du gjort? Jag är så mycket snyggare än vad den här bilden visar. Ja, men den är ju gammal. Jag hade börjat göra om det igen. När gifte ni? Vänta nu här, nu står det still. 2010. Så ni gifte er i Dubai? Ja, han friade där. Är det sant? Och vi gifte oss där.
Var på stranden? På Burj Al Arab, på det hotellet. Gifter ni på det hotellet? Ja. Men då är ni jätterika. Vänta, nu vill jag vi snacka. inte. Vi är inte rika någonstans. Om man gifter sig på Burj Al Arab, alltså Ja. vet du vad, en natt på Burj Al Arab kostar typ, jag ska vara ärlig nu, det kostar typ 25 000 i ett vanligt rum. Idag ja. Det har höjt. 2010, ja, okej. 2010 kostar det säkert 20 000 då. Nej. Jo! Har du kollat eller? Ja! Men det är annorlunda så är kronan Och väldigt vet du, låg. när man Kolla, checkar så in kommer där. jag ska liksom. När man checkar in det får man typ en iPhone. Ja men det är annorlunda. Nu har det faktiskt ändrat. Det var inte så innan. Att IVF är ju jävligt dyrt. Du får ju 3 försök av staten. Nej, det fick vi aldrig. För att min man har sen tidigare. Så Din man har barn sen tidigare? Så han gjorde en vaskotomi. Det betyder att man knyter. Nej, och så det var därför det kanske var svårt då? Ja. Så man kan knyta upp det? Ja, så han har löst upp det igen. Men vänta, stopp nu. Så att han egentligen han knipsade. Han har barn sen tidigare. Och så bestämde jag vill inte ha fler barn. Och han var 30 år när han gjorde det. Så han fick barn väldigt tidig ålder. Och sen vill han ha barn igen. Ja, sen kan man han alltså med. knipsa upp det igen? Det går om det alltså, nu hittar vi en jätteduktig urolog i Danmark. Och han kunde se det direkt. Annars kan de säga så här, nej tyvärr det går inte. Men vi fick ju istället gå och plocka från. Egentligen behöver man ett årsätt för man kan gå och plocka. För de har ju fortfarande spermorna men de går ju inte ut. Men de går in i pungkulorna vad nu det kallas för och så tar de ut. Och vart lägger de sig sen då? Ja då går de in med mina ägg så då får jag ju Jo gå men på när så här. han inte får utlösning? Ja men då vet jag inte, då simmar de dör säkert. Jag vet inte, det är inte så expert är jag inte. Men nästan. Men gud jag visste inte att man kan knipsa sig och sen öppna sig. Jo det kan man göra. Men det nya, jag vet inte hur det var förr. För då kunde man inte. Om kvinnan gör det så är det mycket svårare, då kan du inte. Men om man gör det så tror jag det Men går det är lite alltid lättare. så, män har det jävligt mycket lättare generellt va? Jaha, men hallå berätta mer om dig. Så du jobbar som frisör här nere? Ja, jag började nu. Alltså det är 2 veckor sedan. Eller 3 veckor sedan. Det här frisör, jag älskar det, är kreativt. Jag har inte gjort det på jättelänge. Men alltså det är där jag är grundad. Liksom. Det är där jag alltid jobbat. Det är många som skriker efter skandinaviska frisörer. Och jag kände någonstans att jag vill inte gå in. Vi har en kontor i La Campada. Men jag kände bara, nej jag vill inte ha det där. För att jag är fortfarande mamma. Jag kommer alltid vara mamma. Men jag vill liksom vara med låga. Ja, jag kände det. Och så kände jag bara, där nere kan vi liksom bara göra. Och så tar jag mina VIP-kunder som jag känner att mer så här socialt och lite mer. Men färgar du allting? Allt. Så att jag samarbetar liksom med Fanny Ek till exempel, Ayokio. Jag samarbetar med Hattet Söner. Så att tanken är ju att frisören ska ju inte bara vara frisör. Utan det är där vi nätverkar. Du vill erbjuda också det lite lyxigare. Ja. Inte bara färga håret utan även erbjuda. Klart, koppla av liksom. Gud vad trevligt. Men hallå, vad heter du på Instagram? Om de som bor i Marbella nu, om de vill boka dig? Då är det Bonita by Bella. Bonita jag har by inte så Bella. många följare, bara 150. Nej men Och jag köper inte, jag fattar mig inte på det här jävla men Instagram. vadå, är det där alltså. de skriver om de vill boka en tid hos dig nu, de som bor här och bara jag vill färga håret liksom. Är det där de skriver då? Det de kan skriva där. Ja, så men vi kan lägger in där din finns Instagram här då. Kolla in då, ja. Nej så att det är det. Men jag måste säga, på tal om ert hus. Jag gick in här och kände så här: wow vilket jävla hus. Men jag är lite förbannad på att ni inte tar vara på potentialen mer. Här ja. Ja, alltså även där ute, den där soffan är stenhård tycker jag. Men det är ju det man har fått till. Egentligen så var grejen att vi ska blåsa bort allt där. Va? Varför det? Nej men där vill vi ha såna här som man kan bara ligga i, titta ut utsikten och inte sitta utan bara ligga. Men jag kan gilla att sitta, men man vill ju ha lite sköna soffor. Ja. Den här går bara närmare och närmare. Jag får säga till honom. Pardon! För jag känner ju snarare då att ska jag hit nästa gång, då tycker jag att vi ska ha lite mysmöbler här ute. Och sen lite mysigt vid poolen också. Ja, det är jättetråkigt där. Egentligen vill vi ha lite trädäck runt om och sen ha liksom fina såna här trästolar. Det känner jag att vi löser till nästa video. det gör vi Faktiskt. Då får jag komma tillbaka. Självklart. Gud, vet du vad? Skål. Skål. Och tack för att du vill komma hit. Ja men härligt talat, det är bara att komma. Min kassa sukas. Fan vad trevligt. Skål till er och vi ses snart igen. Ja, det gör vi. Hej då!